pa. Kärrtorp! Är ni med mig? Kärrtorp, jag har en sak att säga först. Det finns folk som hävdar att det inte finns samhällsklasser kvar. De snackar skit. Gamla arbetarklassen må ha tagit en annan form, mer fragmenterad. Men låt inte våra gemensamma mål förstöras av neoliberal politik och individualism. Och låt oss inte glömma att vi för en enad kamp mot orättvisor. För det är det vi är här för att göra idag, eller hur? Kärrtorp, vad ska vi göra? Fuck it! Shut up! Solidarity!